allihopa, välkomna till lunchklubben som idag sänds eller spelas in den 7 juni. Och som sagt, igår var det nationaldag och det var ju trevligt firande. Vi var inne och tittade på Alternativ för Sveriges insats. Och fick även lyssna på såna här saker som inga rasister på våra gator och lite andra skällsord från ett skriande hord med förvirrade vänsteraktivister. Men ja, det var ju mer humor än något annat. De fattar ju ingenting. Ja, det är pinsamt bara att man inte fattar det själv. Liksom. Men det är ju en del som de älskar att demonstrera, va? Mot vad som helst, bara de får göra det. De tycker att skandera och ha sig. Va? Så är det. Ja. Missa inte en chans då. Ja. Men det var en trevligt firande där i alla fall, kan man säga. Med svenska flaggor och så vidare. Så det var kul. Jag har några bilder som ligger uppe bara en kvart ungefär från gårdagen då, som ligger på min YouTube och min Rumble. Okay. Förlåt mig. Men vad jag ska prata om idag, det är att historien upprepar sig. Jag är tillräckligt gammal för att, jag var bara 3 år när det inträffade, men det här är ju någonting man har uppmärksammat i historien. Hur nära vi var ett fullblåst kärnvapenkrig i början av 60-talet. Under den så kallade Kubakrisen, när Sovjetunionen på den tiden bestämde sig för att placera strategiska vapen på Kuba. Nu ska man dit på flottbesök och även besöka då Venezuela, som ju naturligtvis har misshandlats hårt av det amerikanska imperiet och är ganska, ska vi säga, de gillar inte amerikanerna i Venezuela, och Kuba ska man besöka Havana. Och där, dit skickar man nu då en fregatt, en atomubåt och ett antal trängfartyg, servicefartyg kan man kalla dem också. Och vad tror du reaktionen blir på det här från amerikanskt håll? Vad tror du, Öystein? Ja, jag tror liksom att det börjar med så att det är en symbolhandling i väldigt hög grad, som du nämner själv, det här med Kubakrisen. Du var 3 år, tyckte det, så eller 4. Jag var 1 år ytterligare äldre, eftersom jag är 1 år äldre än dig. Men jag kommer inte ihåg så mycket av det just, men däremot har man ju läst en hel del om det. Och med tanke på att de har sitt proxykrig mot Ryssland på avstånd, va, så att säga, det är jävligt lätt att sitta på håll och sen liksom tycka vad vi i Europa ska göra, offra våra mannar och ena eller med det tredje. Men så jag tycker att det är en eskalering som närmar sig tredje världskrig med kärnvapen, det vill man inte ha, såklart. Va? Men man kan inte säga annat än att USA, de har ju tickt om det här jävligt länge. Va? De hoppas nästan att få första atombomben i sitt eget huvud, så de kan blåsa iväg allt vad de har. Va? Fast de kommer ju få tillbaka lika mycket. Vad är det för poäng med det? Ja, det vet jag inte. Det här är när psykopater får bestämma och som har makt över bland presidenten, va? Rubb som stubb, va? Krigskåta jävla gubbar oftast som har kvar rysshatet då, historiskt då, va? Så att, och det här är ju då de får ju känna på samma medicin här nu då. Det är ju nära USA:s gräns, precis då, ja, som Ukraina. På Key West och tittat på skyltarna som står längst i den sydligaste delen av Florida. Ögruppen som sträcker sig ut. Jag vet. Det är motsvarande ungefär 150 kilometer mellan Key West och Havana, Kuba. Ja, precis. Ja. Ja. Nej, därför så är det ju liksom, det blir liksom en liten påminnelse om, hörni, så här ser det ut, va? Ja, visst. Ni menar på det att Ryssland ska inte bekymras över eller lägga sig i om NATO expanderar, trots att det kalla kriget har tidigare varit slut och Berlinmuren föll och ena med det tredje. De ska skita i det, typ, va? Men då kan de ju känna av att de har lite kärnvapen precis runt knuten själv då. Alltså, hur hon kommer reagera ska bli väldigt spännande faktiskt att se. Yeah. Tyvärr riskerar det bli en eskalering, men det är det som framförallt USA vill. Mm. Och många andra europeiska NATO-länder också, för den delen, har visat sig, inklusive Sverige. I alla fall, de här fartygen, de viktigaste är ju då ubåten av Kazan-klass. De ska inte, och då är fregatt typ Gorshkov.
De har förmåga att bära kärnvapen, men ryska utrikesministeriet säger att i det här fallet ska de inte vara bestyckade med just kärnvapen. Men de har ju naturligtvis andra vapensystem ombord, som på ubåten, till exempel Zircon som är hypersoniskt, och ICBM, alltså interkontinentala ballistiska missiler på ubåten. Och på fregatten så har man Kinzhal, hypersoniska raketer också, och annan bestyckning. Men kärnvapen ska de inte ha med sig enligt Rysslands utrikesministerium, utan de säger att det rör sig om ett diplomatiskt besök av det slag som Kuba anordnar med allierade nationer. Och de ska också besöka Venezuela, rapporterar Nej, AP. de gör rätt tycker jag, med tanke på hur mycket NATO har tränat här i Östersjön då, framför näsan då, på inloppet till Ryssland den vägen. Så kan vi få tjäna på samma medicin då, om man säger så. Internationellt vatten, och Kuba har ett eget självständigt vatten såklart, så att det kan de inte ha någonting emot, tycker man Just ju. nu idag så dras ju Baltops 24 igång i Östersjön, NATO-övning. Ja, Och de har ju flera det var sådana en övningar varje. artikel någonstans, det var en civilperson på Öland som hade observerat en mängd krigsfartyg som rörde sig runt, och den dårfinken, han sa det, oj, ja, det är så kul att se en massa NATO-fartyg och i rörelse, för jag känner mig trygg då. Ja, det är Har vi en, gått man skakar på det på här huvudet ibland alltså. narrativet att vi ska bli beskyddade av USA istället? Själva verket så utsätter vi oss bara för risk. Ja, de har ju lurat Sverige, lurat skjortan som de brukar säga, utav Sverige, bland annat Sverige då. Men när de tvingade med då Sverige i, lyckades övertala, övertyga eller hota in Sverige i NATO. Han sa ju till och med, han erkände det, Biden nu häromdagen då, så här, jag gjorde det. Jag gjorde det. Det här första samtalet med Magdalena Andersson då efter gnisslet, eller ja, det var ju första initiativet kan man väl säga. Och det visar ju då vilket jävla inflytande de har, och att svenska politiker lägger sig platt. Det är bara konstaterade. Ja, De det har som vi håller gjort. med, de är naiva bara, tycker jag. Ja. Som tycker att det här är bra. Det är otroligt. Men så är det. Ja, vi får ju se. När Kubakrisen, så det var ju 1962, det drog igång en oerhörd panik, inte minst i USA, va? Och till slut så kom ju Sovjetunionen till sans och fattar att det här kommer att utlösa ett interkontinentalt kärnvapenkrig. Så de drog sig tillbaka illa kvickt och etablerade aldrig de här raketbaserna på Kuba. De hade förberett för det, men kom inte längre än så. Och det var ju 62, så då hade man ju de första möjligheterna att med satelliters hjälp se sådana här saker, va? Det var ju väldigt nytt då på den tiden. Så att, men Viktor Eriksson kommenterar lite här på artikeln på Frihetsnytt. Det här är ett tecken på en eskalering, konstaterar han. Och det kan ju vara nödvändigt, menar han, för att påminna USA att även de kan utsättas för krigshandlingar i sin närhet, va? Och Precis. det är ju inte så bra ändå. Det här ökar ju bara Nej, jag risken. tror att det är inte så hälsosamt för de som befinner sig där då på amerikanskt territorium. Men det är en väckarklocka borde det vara för de som har lite förnuft kvar. Jag hoppas det, att man förstår det. Absolut. Det här flottbesöket ska enligt uppgift ske om en vecka, den 17 juni. Och då först till Havanna på Kuba då. Så att, ja, det är en orolig tid vi lever i, kan vi säga. Och ingenting tyder på att någon politiker, varken i Europa, USA, är speciellt intresserade av någon form av fredliga aktioner. Ja, det finns ett par stycken. Det finns väl i, vad heter de, bland annat Orbán i Ungern också. Sen är det, och någon minister till där såklart. Och sen vad heter det, Tjeckien, vad fan, inte Ja, Tjeckien utan Slovakien och några andra Slovakien. länder. Men Ja. Macron samtidigt går ut nu och lovar Zelensky flera stycken, antagligen inte om hur många, men franska stridsflygplan av typen Mirage 2000. Och instruktörer för att låta Ukraina hantera
franska. Han är ju satanist också, Macron. Det ser Ja. man ju på hans, när han står så här, va? Ja, visst är det så. Ja, Han är så livsfarlig ledare. han är jävligt farlig ledare, som en del Han andra tog också ju i och för emot sig. Men... Zelensky också vid Normandiemonumenten på 80-årsdagen av D-Day. Jag menar, det är bara en sån sak som visar att han är fullständigt galen. Ja, han är verkligen, verkligen. Ja, men du hade en del Ja. annat för dig idag så vi ska inte bli så långrandiga alls. Men Nej. det här, jag kan lägga länken till den här artikeln så att de som är Just det. intresserade, där står det de här kortfattade fakta som vi har kommenterat idag lite grann på Fredsnyttiggenen. Så vi tackar publiken en Just gång det. till och så säger vi på återseende och tack Öystein. Ja, tack och trevlig helg förresten då. Vi Ja. ses säkert imorgon, eller på söndag också. Ja, det gör vi nog. Men Okej. ändå, Ja, det är precis. fredag. Ja, på Ja. söndag är det ju spännande. Då får vi in lite resultat från EU-valet. Får vi se hur det har Just gått. det. Ja. All right, Ja, tack så mycket. ha Ha det det bra. gott. Hej då.